Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Minecraft Hardcore och äventyret med borgmästaren som blev en kung. Idag hörni så ska vi ta oss ner till Nether. För nu känner jag att nu är det dags att hitta dessa Blackstone eller Blackrock, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men någonting, jag ska hitta. Jag ska hitta det. Ni vet vad jag ska hitta. Det är bara att jag kommer inte på namnet. För att hitta det så behöver jag ha lite grejer. Jag behöver inte ha läder. Där är det mat. Inte där. Läder behöver jag. Men sadel behöver jag ju. Åka på en strider. Det är klart att det gör jag ju. En strider. Och då behöver man ha ett fiskespö. Ett fiskespö. Vart tre string? Vi gör så här. Så. Fiskespö och jag behöver ha en shrimp. Men den grön turkosa svampen va? Visst är det? Jag tror det. Jo, det är det. Och den har jag ju precis vid portalen. My god, jag har den vid portalen. En shear, det behöver vi inte ha. Behöver inte ha. Klockan behöver vi inte heller ha. Den kan vi lägga bort. Sängen behöver vi egentligen inte ha, men den får vara med. Coal. Fire potion. Eller fire resistance potion behöver jag. Vart har jag lagt? Har jag bara hittat eller fått en? Har jag bara fått en sån potion? What? Har jag inte tradat mer än så? Då tar vi mer guld. Då måste jag trada lite grann. En fire resistance potion, det är för lite. Det är jättelite. Okej. String, sticks. George? Vad säger du? Vill du följa med på ett äventyr? George? George, titta på mig när jag pratar med dig. George! Tack. Hörru, ska du följa med på ett äventyr? Ska George följa med på ett äventyr? George ska få följa med på ett äventyr. Jag vet inte, kan man ta mer djur till Nether? Jag har aldrig gjort det. Vad behöver jag mer? Den där är för big block, resurser. Jag behöver inte ha... Lät som att det var en till katt. Är det en till kissa? Där har vi den! Men jag har inte tid med det. Vi ska ta och drottning Georgette kanske. Jag vet inte. Nej, vi får nöja oss med kung George. Han vill bara uppmärksamhet. Det är bara uppmärksamhet som gäller för kung George. Men det är klart han får det. All right, lite fokus nu. Jag behöver ha sadel, jag har fishing rod, jag behöver ha en svamp. Det hade i och för sig inte varit dumt med en pilbåge. Hade inte han gjort en pilbåge. Jag har en pilbåge där, den är lite trasig. Vi gör en ny pilbåge. Vi gör en ny pilbåge helt enkelt, så. Det här borde jag ha gjort off-cam. Preppat. Men nu får det vara så här. Spade behöver jag inte ha med mig. Sticks kan jag ta med mig. Pilar, absolut. Spectro arrows tar vi också med. Det är sjukt nice. Det blir bra. Sticks behöver jag inte ha med mig. Vatten behöver jag definitivt inte ha med mig. Ben behöver jag inte heller ha med mig. Jag vet inte varför jag ska ha de med iron ingots för. Men då får jag hänga med ändå. Sådär, nu har jag någorlunda utrymme i mitt inventory. Jag har mat. Okej, nu kör vi. Let's go. George. Kom nu, George. Kom nu, lille kissemiss. Nu ska vi se. Du följer väl inte med mig in i portalen? Kom närmare. Du går inte in i den. Nej, det gör du inte. Stanna där. Så. Får jag putta dig, va? Jag tror att vi överlever det här. Lita på mig, George. Jag har ingen aning vad som händer. Okej, nu försvann han. Okej, let's go. Jag har aldrig någonsin tagit ett djur
från Overworld till The Nether. Titta, det har vi gjort. What? Okay, nu kan inte jag gå in. Men jag puttar ut dig istället. Så. Får du springa en res här. Fast det är ju... Åh, nej. Det är ju en jättedålig idé. George, kom hit. Åh, det här var en så sjukt dålig idé. George. Åh, nej. Nej. Oh my god. George. Kom tillbaka. Nej. Kom hit, George. Jesus Christ. Det här är dåligt. George, kom. Man kan bli nedputtad i vad som helst. Oh my god. Jag litar inte. Jag litar inte på mobsen här. Kom hit. Det var. Vi gör så här. Vi sätter ner dig där. Du får vara portalvaktare. Jag sätter dig där. Du får vakta portalen. Jag stänger in dig. Det här var en jättedålig idé. Helt katastrofalt jättedålig idé. Då ska vi ta och smiska på dig. Du kanske hoppar på min George. Ni kanske hoppar på min George. Får ni inte göra. Smäck. Missar du för den där. Smäck. Det är för långt ner. Ni är alldeles för långt ner. Fast de här... Ni kommer inte attackera George. Det är lika bra att jag attackerar er. Någon måste attackera någon. Det är en sak som säker. Men kom igen. Hur svårt ska det vara det? Sådär. Tog han på volley. All right, nu får du vänta där. Det här var otroligt dålig idé. Varför tog jag med George? Svamp behöver jag ha. Harvesvamp. Okej. Okay. Ajabaja. Den tar vi där. Magmablock, det struntar vi i. Sånt där netherrack kan jag i och för sig ha. Nu är det så här. Att jag är ju lite lur på att antingen... Det går bra. Antingen... Oh my god, det värsta hade varit om en ghast skulle skjuta mot George. Ja, antingen så åker jag ut mot det här lavahavet. Här är det ju massa striders. De är ganska långt borta. Men det är någonting som säger mig att det fanns ju någonting i närheten av ett fortress jag hittade. Vad har jag hittat i närheten av mitt fortress? Visst, var inte det Black Rock Stone, Stone Rock bioman? Jag missade den! Vart var någonstans? Jo, där jag hittade Forrest. Det fanns ju någonting där. Men jag tänker mig så här att om det hade varit Black Rock Stone Rock. Ni vet vad jag menar. Då borde jag ha kommit ihåg det, tycker jag. Eller så sa jag i det avsnittet att hit ska jag gå sen. Eller var det att jag letade... Nej, det var ju den här biomen. Skelettbiomen. Åh, skräp. I den här biomen finns det ingen Black Rock Stone Rock. Det är bara basalt och ben. Och basalt. Visst är det basalt? Jag tror det. Jag vill inte ha basalt. Det är ett tråkigt byggblock. Det vill jag inte ha. Inte idag, som idag. För här borta... Här borta var ju fortress och jag tror inte... Just där. Nej, men exakt, kolla. Basalt. Jag vill inte ha det. Nej. Jag tror inte att det finns någonting sånt här. Där har vi ett lava hav. Kanske ta mig dit då. Det var jag trots allt en strider. En strider som jag behöver. Ska bli min nya vän. Det var jättekul om man kunde plocka upp en strider till Overworld. Jag tänker att man borde nästan kunna göra det om man liksom om det får gå i
i ett lava. Om det får gå i rinnande lava så borde den ju... vad tänker jag? Jo, så borde den ju inte frysa. Där har vi en strider. Den är väldigt långt bort. Det här känns som ett ganska stort lavahav. Det här tror jag blir bra. Och det är ganska nära hem också. Ganska nära hem. Vart hade vi striden? Där har vi striden. Då har vi... Nej. Du måste skämta. Det är ju sånt här... Det är ett sånt här... Exakt vad jag menar. Exakt sånt här. Jag har kommit på vad det heter, men ni vet exakt vad det här är. Det här är... Och det är de här blocken som jag också har glömt namnet på. Vär med mig, jag kommer inte komma ihåg namn. De här blocken är så sjukt nice. De här vill jag ha och bygga saker med. Jag har Blackrock. Jag har ett trasigt slott med massa... I och för sig massa fruktansvärt elaka grisar. Det här är inte grisar, det här är svin. Han där, mixan, han. De slår väl jättehårt. Slår inte de otroligt hårt? Men det här är ju så brutalt nära. Fanns det inte? Det är en liten strider här. Liten strider där. Hade jag ätit? Jag har ätit. Om jag tar den här så... Och så tar vi den där sådär. Och så kör vi julmat. Åh, hej! Kom igen. Upp till ytan. Vart har vi striden? Nej, titta hit! Titta hit, din gamla garage. Ah, kom igen. Jag måste ta den här. Ja. Gud vad snabb han var. Hörru, titta hit. Jag hade trott att jag skulle kunna klarat mig utan att använda min fire resistance potion. Nu måste jag trada. Men jag kan trada med de här. Men samtidigt så vill jag ju inte gå för långt. Eller för nära, vill jag. Jag vill gå långt ifrån, men inte för nära. Är det en kista? Är det en kista med ett öga skådar? Ja, det är det. Sjukt nice. Men frågan är om jag vill ta mig upp här. Nej, vet du vad? Du fryser ju. Du fryser ju tossingen av det. Hur gör jag då? Jag måste parkera dig någonstans. Vad sägs om vi går runt hörnet då? Vad finns det här? Ingenting. Eller jo. Här finns en lösning. Vänta. Advancement made. Those were the days. Okej. Okay. Eller för att det här heter någon sån här ancient. Det här är en bra lösning. Det här är en jättebra lösning för mig. Nu kan du parkera så här. Så där. Nu kan inte du ta det ifrån. Du försvinner inte. Nej, så där. Nu försvinner du inte med min sadel heller. Då så jag kan ta mig hem. Nej, vad jag. Hoppar jag av här. Du går ner i lavan. Jag puttar ner i lavan så där. Så. Och sen så går jag ifrån. Stänger in dig där. Så. Nice. What? No way. Fyra guld. Okej, alltså jag vet inte riktigt varför jag blev så exalterad bara för guldblocken, men det är nice. Jag behöver ju ha guldblock till guldstaden. Och jag har hittat på ett namn. Jag har faktiskt hittat på ett namn vad staden ska heta. Staden heter... Vänta. Gick den sönder den där? Nej, jag måste ha silk touch för den där. Vad den heter. Det heter någonting. Åh, wow. Nu är de riktigt, riktigt arga här. Riktigt arga.
här någonstans. Jag höll på att säga någonting. Jo, jag har hittat på ett namn till staden. Staden kommer heta, eller heter rättare sagt, Sanctum Aurea. Sanctum Aurea. Det är typ som heligt, typ löst översatt till heligt guld. Alltså, det är lite grann som det heliga guldets stad. Sanctum Aurea. Det är namnet på staden. Jag tycker det var ett sjukt passande namn. Det kommer vara jättemycket guld. Alltså det här är som ett enda stort jätteblock av vad är det heter? Det heter Blackstone, inte Blackrock. Blackstone. Var är de här rackarna nu? Jag vet att vissa gör ju så vansinnigt ont när de slåss. Men jag vill hitta kistorna. Det är typ därför jag är här. Åh, oh, där var han. Jesus. Kan han nå? Nej. Det här var jättekorkat. Åh, herregud vad mycket han tål. Det där var jättekorkat. Nu kommer ju alla andra vara jättesura. Oh my god, vad har jag gjort? Det var jättedumt. Jesus Christ, det där var så sjukt korkat. Vad har jag gjort? Varför tänkte jag inte på det där för? Nu har jag aggrat dem. Nu är de ju superaggrade. De är jättearga på mig nu. Oh my god. Heta potatisar. Nästan lika heta som vad mitt ansikte är, eftersom att jag, för den som inte har sett det, jag har ju bränt mig. Jag har varit i fjällen i ett par dagar och åkt skidor i strålande sol utan solskyddsfaktor. Då bränner de sig ganska rejält. Jag har bränt mig ganska rejält i ansiktet. Är de på väg hit eller? Så kom ihåg solskyddsfaktor. Det är A och O. Var det inte någon kista här någonstans? Alltså grejen är, undrar om jag kan ta och skjuta på de här. Oh my god, jag sköt på fel! Oh my god! What? Så sjukt korkat av mig. Yes! Skjut ner dem i lavan. Det här kanske är till min fördel. Nej, det är det ju absolut inte, eftersom att det är som... Oh, Jesus. Det är som att zombie pigments. De kanske... De kommer vilja käka upp mig också. Aj. Det här är bra. Nu får jag bort dem här. Det är bra. Eller? Är det? Är det verkligen bra? Jag tror att det här var ett jättedåligt beslut av mig. Det här var nog ett jättedåligt beslut. Jag tar och bygger ut lite. Så. Ah! Nej. Jag är inte arg längre. Yes. Okej, putta inte ner mig nu. Jesus Christ. Alltså, hur tur kan man ha? Där är min kista. War pigs, okej. Okay. Gold nugget, vi tar dem. En ny krona, det är nice. Crying obsidian, det kan vi också ta. En banner, paper banner. Alltså, visst går de här... Ja, oh, de går sönder lite grann. Ah, men kom igen! Hur kunde du se det där? Skämtar du med mig? Jesus. Hoppa ner i lavan du. Ah, det var jättedåligt. Hålla på att snoka på vad jag gör. Nu är det jättemycket XP som jag tappar här. Den tar jag. Oops.
Men hoppa ner i lavan, gör det. Guldblock. A block of gold. Ah, aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Fler vill någonting. Herregud, jag får krax i halsen. Inte krax, krax. Jesus. Finns det några fler kistor någonstans? Där är min kista. Den vill jag ha. Men det finns kistor där det är lanterns, eller? Finns det inga lanterns här? Där är min lantern. Där är min kista. Okej, nu ser han mig här. Jag tror inte han når mig där. Men jag når kistan. Yes! Åh! Oh, massa gilded blackstone! Sjukt nice. Då behöver jag inte ha... Golden carrot vill jag ha. Då behöver jag alltså inte ha en silk touch. Alltså jag vill ändå ha resten. String, behöver jag det? Nej, det behöver jag inte. Magma cream. Den där behöver jag inte heller ha. Crossbow. Alltså... Nu vill jag gärna hitta... Hinner vi med det? Ja, vi hinner ta... Jag måste nästan få veta vad som finns i den där sista kistan. Eller om det är sista kistan. Den kistan som jag vet, som jag har sett i alla fall. En till kista. Yes. Är det någon som är här eller? Nej. Där är han då. Men vad håller han på med? Jag vet inte. Ancient debris. No way. Obsidian vill jag också ha. Vad jag inte behöver. Netherrack. Block of iron. Egentligen behöver jag inte ha ett block of iron. Behöver inte ha den. Men alltså, nice. Där har jag ju sett och tagit. Oj. Oj, oj. Är du arg eller? Det är du. Du är arg. Jag behöver den där. Kan jag ta mig ner dit? Vi gör så här. Nu är det här. Jag känner mig nästan lite grann som... det är Mission Impossible. Med Tom Cruise. Det där är ju inte alls lämpligt att hoppa ner till. Jag skulle behöva komma längre ner. Hur kommer jag längre ner på ett smart sätt? Jag går hit ner kanske. Vi gör så här. Så, nu kan de inte hoppa ner där. Och så tar jag mig längre ner här. Kan det här vara en smart grej? Nu hoppar de ner i lavan. Det är perfekt. Så. Det är perfekt. Jag lyckades. Lyckades jag med mitt Mission Impossible. Nå den nu. Nej. Hälsan. Nej, jag når den inte. Men jag kan väl hälsa under en sån. Det är ingen som är här. Gilded Blackstone, Crying Obsidian, Soul. Ah. Soul Speed. Det var inte jag speciellt jättesugen på. Soul Speed 3. Jag tar den bara för sakens skull. Okej. Okay. Jag hade ju så otroligt gärna velat hitta mer Ancient Debris. Finns det inga fler kistor här? Är det block av guld? Vågar jag hoppa ner? Nej, inte riktigt. Vänta nu. Vänta nu. Såg inte jag att det var någon kedja där? Eller? Där var en kedja, men det var inte en sån grej som jag ville ha. Den där har kollat i, vi har gjort det. Det borde jag gjort. Japp, det har jag. Här ute, om jag ställer mig här. Kommer någon arg på mig? Nej, inte det. Kan det finnas några fler kistor här, man tror?
Han är inte sur. Oh, Jesus. Vad var det där? Varför slog han på mig? Jag tänkte, jag har väl inte några thorns eller något sånt där annat. Okej. Okay. Jesus. Alltså jag lever verkligen på en väldigt, väldigt skör tråd. Det här var det inte alls vad jag hade tänkt. Polished blackstone brick, det kan jag i och för sig ha. Jag, basalt, den tar jag bort. Jag kom ju hit för att jag skulle skaffa det här, så har jag gjort massa annat. Jag får nog helt enkelt försöka ta och... Jag tror att vi gör så här. Jag tar och kollar vad som fanns i den där kistan som var där. Och sen så får jag ta och fixa mer av den här Black Rock Stone. Jag har till och med glömt bort vad det hette. Jag får fixa mer av det. Offcam. Jag vill veta vad som var kistan där. Vart var kistan? Var den inte här? Där är min kedja. Vart var kistan? Där! Nu är vi så här. Så. Stänger in mig själv här. En till ancient debris. Sjukt nice. Lätt värt det. Okej, nu har jag verkligen övertrasserat min tur här. Nu tar vi sticker. Så jag måste ha någonting annat att hoppa på. Basalt. Jag kan inte ha mer tur. Jag måste ta mig ifrån. Vart hade jag lillkripet där borta? Oops. Där kunde det gått jätteilla. Det var genom här, va? Nej, jag vill inte förstöra den där. Jag måste ha en silk touch. En silkus touchus. Oh my god. Det var jag som grävde ut den där. Jesus Christ. Jag känner att jag lever på lånad tid. Nu hoppar vi på den där. Vi tar bort den där. Och sen så tar vi och rullar hem. Då åker jag hem. Är de sur på mig nu, de där? Det vet jag inte. Oh my god. Hula bandula. Det hade kunnat gå så sjukt illa. Men det gjorde det inte. Det gjorde det faktiskt inte. Och det här är ju min skog. Så jag behöver inte åka på en strider tillbaka egentligen. Jag kan gå. Gör så här. Och den. Far av. Jag vill ha tillbaka min sadel. Jag får inte ta min sadel. Ta bort den där. Ta bort den där. Det var hans hår. Jag tog håret. Sån är jag. Frisören. Kalla mig frisören. Borgmästare, kung, frisören. Nej, det är det inte. Nu sticker vi tillbaka. Jag är livrädd. Jag är livrädd för att jag ska dö nu. Alltså jag har fått så mycket bra grejer. Jag har fått så otroligt mycket bra grejer. Jag vill verkligen inte dö. Vi gör så här. Åh, hej. Jag vill bara ta mig hem. Jag vill lägga mig i sängen. Jag måste ta hand om George. Oh my god. George, jag glömde bort George. Jesus Christ, George. Visst är det hit jag ska? Ja, här. Jag är så sjukt nära. Okej, jag måste ta mig tillbaka. George. Jag kommer. Jag och George måste till säkerhet. Nej. Jag måste ha feather falling. George är kvar! Och det såg... För två sekunder, en sekund, mindre än en sekund sen så såg det ut som att George skulle ha blivit gjord till zombie när man såg honom genom portalen. Så, jag tror att jag måste putta det genom portalen sådär, och så ska jag käka. Oh my god, det här varit intens. Det här hade inte jag förväntat mig. Jag hade inte räknat på det här. Wow. Två scraps. Eller ancient debris. Så kom nu. Nu ska jag hem och sova. Nanna kudde. Dun, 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 dun. Alla ligger och sover förutom jag. Galet, nice.
Galet nice, galet nice, galet nice. Ancient debris. Det jag saknar fortfarande jättemycket. Nej, det är inte. Det är två scraps till, va? Nej, jag ska smälta de här. Då blir det scraps. Så jag saknar två. Och då kan jag göra om den här, min collector, till en netherite pickaxe. Och det hade varit sjukt nice. Visst är det två man behöver? Eller fyra? Och så är det väl. Oh ja, men riktigt nice. Vad håller du på med, George? Oh ja, strunt sagt samma. Sängen tar vi med oss. Jag känner att nu måste vi avsluta. Herregud, det har varit ett långt avsnitt. Riktigt, riktigt nice. Vad har jag fått? Jo, jag har fått massa bra saker. Jag har fått en kista. Jag har fått en sadel. Nej, det har jag inte alls fått. Men Gilded Blackstone. Alldeles för lite Blackstone för vad jag själv vill ha. Så jag måste faktiskt dit ner igen. Men det gör jag off-cam. Och då är jag väldigt, väldigt försiktig. Och jag satsar bara på Blackstone. Ingenting annat. Guldblock. Nu kan jag sätta ut fler guldblock. Galet, galet nice. Crying Obsidian var väl inte jätte nice. Men jag behövde ha mer obsidian till portalen som ska utvidgas och bli större och bättre. Jag känner att jag pladdrar. Vi avslutar här. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en tumme upp, skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen så du inte missar nästa del. Vad mer? Jo, vi ses i en helt ny video till nästa gång. Det är jag som pappan. Hejdå!